Hej, Niklas här med några tips om hur man kan ändra längden på sin animation. Man kan ju ha gjort en animation och så har man satt keyframes i den lite glest. Kanske man inte är riktigt nöjd med hur de sitter. Eller kanske för tätt så att man skulle vilja att de var lite glesare. Det kan vara olika. Eller också har man gjort en jättekomplex animation och man har satt massor av keyframes och man, så kommer man på att nej, jag skulle vilja att den här gick långsammare eller fortare. Det finns några olika sätt att lösa det här på. Och jag går igenom några av dem. Det enklaste fallet är väl då om man har satt typ 2, 3, 4 keyframes och så vill man, och det kanske bara är ett objekt där man har satt keyframes. Då kan man ganska enkelt bara flytta på sina keyframes. Till exempel grafeditorn. Här kan man då markera, trycka B och rita en ram runt de här vertexpunkterna eller de här kontrollpunkterna. Och sen så trycker jag G och X, så låser jag liksom förflyttningen av mina keyframes då här i grafeditorn. Så det är ett sätt att göra det här på. Markera kontrollpunkterna i grafeditorn. Ett sätt som jag tycker är lite enklare, det är att markera dem här i det som kallas för dope sheet, dope sheet fönstret. Och samma här då, så kan man då, man högerklickar på sin animation och så G och så G trycker man och sen så flyttar man på kontrollpunkterna. Så det är liksom ett enkelt sätt att göra det hela på. I ett sånt här fall kanske när det är bara ett objekt så kan man till och med skala den här stackars animationen. Man trycker S och sen så skalar man ner det helt enkelt. Och skalningen sker runt spelarhuvudet. Det kan också vara en bra grej att lägga märke till. Så, det var då om man skulle liksom flytta keyframes manuellt. Men man kan också gå in under renderkontexten här. Så rullar man ner och här nere så finns det någonting som heter Time Remapping. Här har vi två stycken rutor. Vi har Old och New. Old, det är liksom originalmappningen då. Och om man då tänker sig att den är 100, eller liksom, det är grundvärdet då, 100. Och new är också 100, då blir det ingen ommappning. Om jag skulle vilja göra filmen dubbelt så lång, då ställer jag in den här till 200. Då kommer det här liksom att bli en dubbelt så lång animation då. Jag kan också välja att låta den här stå kvar på 100. Och mappa den här till 200. Då kommer det bli en mycket snabbare animation. Så att, ja. Där hade vi en snabb animation. Och om jag då visar en lite långsammare. Så ser den ut så här. Ser att den går mycket långsammare. Ja, så fungerar det med att ändra tiden på sin animation. Tack och hej!